Mimi! Var det han? Daj! Kör mig lätt! Jag kör mig lätt. Fram till farm. Haram to haram. Det är ast och tidris. Försäg du i mitt nafs. Han jag! Ja, ja! Och lite islam till öven. Ja, ja! Islam till avadaj. Ja, ja! Islam till äjmal och ähla shab yahmina. Mimi, la bäst en frifik. Det är rätt som att förrulla sig adm ett avrik. خبرني شو عملت فيه؟ أول شي يا ستنا ملا أنت فقعت وكفاين هيك على الماشي مقبلات مويز بس ما سمعت صوت كفوف آه؟ ما سمعت صوت كفوف هاي دي كفوف كاتمي للصوت